God morgon allihopa och välkomna till en ny video. Klockan är 5 på morgonen, det är astidigt. Men vi ska åka iväg idag och Melissa är inte med tyvärr, men Theodor är med. Ska vi se, är du vaken? Ja, hej. Så Theodor är med och han vet faktiskt inte vart vi ska, utan jag ska överraska honom. Och som vanligt så har vi otur med vädret. Det regnar och det ska regna ganska mycket hela dagen. Nej. Theodor undrade om ni vet vart vi ska, men ni vet ju inte heller det. Men ja, det regnar och det är så typiskt oss att det är så här, det står sol hela veckan utom idag. Idag är det regn. Men ja, det kan vi inte göra så mycket åt, så att jag har med mig lite extra kläder ifall vi blir blöta. Men nu ska vi packa in i bilen. Vi har med oss fikakorg och extra kläder, det är ungefär det jag var med oss. Vi ska också hämta upp Johanna och Tilda som ska följa med, så Theodor får lite sällskap av Tilda. Men jag återkommer i bilen så ska vi avslöja för Theodor vart vi ska nu. Okej, vi sitter i bilen nu. Och jag har ju lovat att avslöja i bilen vart vi ska någonstans. Uh-huh. Och det är lika bra jag gör innan Tilda kommer, för Tilda vet ju vart vi ska. Okay. Och du har ju gått och väntat och väntat och väntat. Jag har inte väl sagt någonting. Nej. Men jag kommer ge dig en ledtråd. Okej. Och om jag säger kaniner, vad säger du då? Kaninland. Kaninland, ja, det finns ju ett kaninland dit vi ska. Jag vet inte vart vi ska. Gröna kaniner. Gröna Lund. Finns det gröna kaniner på Gröna Lund? Ja. Nej, det gör jag inte. Men jag säger Göteborg. Liseberg. Ja, vi ska till Liseberg. Yay! Var det bra? Ja, kan vi börja åka? Vill du komma fram? Ja. Det kommer ta jättelång stund att åka dit. Men fortfarande. Fortfarande. Det är värt det. Det är värt det, ja. Vi får hoppas att det är värt det. Det kommer ju som sagt regna. Och det tar typ, för oss tar det ungefär 4,5 timme utan stopp att åka dit. Men, och vi kommer också stanna på vägen. Mamma, ja. När vi åker karuseller kommer regnet inte hinna nudda oss. Nej, när vi åker karuseller hinner regnet inte nudda oss. Kanske sant, vi får väl se. Vi ska stanna och äta frukost, vi ska stanna och äta lunch och lite sånt där. Och grejen är att vi kör över dagen bara. Så det är väldigt långt att åka för att åka över dagen. Men whoopsie, det ska nog gå bra. Men nu drar vi och hämtar Tilda och Johanna då. Ja, rulla bilen. Vart är vi nu? Jag vet inte. Jag heller. Har ni ingen aning om vart vi är? Jo, på Circle K. På Circle K i Gränna. Och vad har ni köpt? Godis. Godis. Vi behövde lite godis för att klara resan. Det är väldigt ljust här nu, men ni får ta det. Men vi har stannat och köpt godis och haft toapaus. Och vi har ju stannat innan också och ätit frukost. Så nu klarar ni ett tag till i bilen, eller? Mm. Då kör vi. Vi har faktiskt inte så långt kvar. Jag tror att det är ungefär, vad kan det vara, en timme, en och en halv, två. Max 2 timmar i alla fall. Så mot Liseberg nu. Mm. Nu är vi äntligen framme efter många timmar i bilen. Vi har 2 superhypade kids. De är så hypade, alltså jag höll på att få sitogryt på dem. Men nu har vi våra åkband och vi är inne. Jag vet inte, vad vill ni börja med? Lisebergsbanan. Lisebergsbanan, okej. De vill börja med Lisebergsbanan, så jag antar att vi börjar ditåt. Okej, nu har ju ni åkt berg- och dalbanan. Yeah. Var det läskigt? Ja. Nej. Ja, tyckte Tilda. Jag satt längst fram. Du satt längst fram och du då? Du satt med mamma. Jag satt i mitten. I mitten. Ja, ah, vad vill ni åka nu då? Flume ride, okej. Okay. Och sen stocken. Och sen stocken. Ja. Men stocken är flume ride. Stocken är flume ride och den runda är ju Colorado. Ja, ah, Colorado och sen stocken. Okej, okay, då drar vi till Colorado nu då. Okej, okay, nu åker vi farfarsbilarna. Och varför vill ni åka farfarsbilarna? För de är roliga, men jag tror att ni ville ta körkortet efter, va? Ja, och sen ska vi åka farfars båt. Sen ska vi åka farfars båt och ta båtkörkort. Vad finns det som är farfars? Vad sa du?
Men en klurig väg, Kav. Var det en klurig väg att köra? Ja, var en klurig väg. Så vill du att du styr så bra då? Nej. Hur tycker du vägen är, Theodor? Bra. Asså. Bra. Du tyckte inte den var lika klurig? Asså. Vad gör ni? Har ni fått motorstopp? Asså. Oj, oj. Nu ska vi köra. Nu ska vi göra körkort här till oss. Kameran ska ta en bild. Så nu ska Tilda ta sitt farfars körkort här. Och sen namnen. Ska jag skriva efternamn? Det du vill ska stå på ditt körkort. Nu är det din tur då. Yes, vi gör så här. Vad står det? Lägg i poletten för att börja. Just det. Tryck på kameran för att ta en bild. Och sen skriv ditt namn. Tedde. Knorr. Tedde Knorr. Och så får vi vänta. Får jag se några på era körkort? Ja, Edmund. Tedde Knorr och Tilda Bokvist. Bra, nu har ni körkort. Nu kan ni köra hela vägen hem från Göteborg. Yes. Slipper jag, kan jag sova i bilen? Vi ska inte hem. Nej, inte än. Vad vill ni åka nu? Jag vill åka vattenkarusell. Ja, vattenkarusell. Vattenkarusell. Ska vi åka Flume Ride eller Colorado? Colorado. Flume Ride. Ska vi börja med att köpa poncho kanske? Ja. Johanna är redan förberedd med porn, så. Jag är redo. Redo. Nu åker vi i Colorado. Nu är Flume Ride med mig, såklart. Och jag fick äran att sitta längst fram. För de påstår att man blir blötast längst fram. Men jag köpte mig en poncho. Så jag hoppas att jag inte blir dyngsur. Okej. Okej. Redo. Nu kommer snart den lilla backen. Snart kommer lilla backen, men den stora backen är värst. Det är ju nedslaget som gör blötheten. Ja. Tror ni vi kommer bli blöta? Det känns som att det är lite framtungt i stocken. Ja, för det är därför man tar dem lättast. Vi kör den lätta! Okej. Blöta blev vi då? Det blev väldigt blöta fram. Jag vet inte, vi får kolla barnen när vi har gått av. Hur blöta de är. Jag är dyngsur. Jag blev jätteblöt. Det bara droppade ansiktet. Så gick det för dig som satt där bak? Det gick skitbra. Jag blev inte alls blöt. Du blev inte blöt. Du då? Jag blev inte blöt heller. Är ni redo för Colorado då? Ja! Då vill jag se er blöta. Nej, här kommer bli blötast och dig. Okay. Har ni valt de bästa platserna nu då? Nej, jag kommer bli mest blöt. Det vet jag. Vi fick i alla fall en hel för oss själva. Så ja. Du är smart, du sätter dig i mitten. Det gjorde ju faktiskt jag också, ganska mitten. Där är ingen. Där klarar ni er. Det var ganska fin miljö här. Vad sa du, Teder? Det var ganska fin miljö här. Ganska fin miljö, ja. Tänk om man skulle ha en sån här hemma i trädgården. I trädgården, bara en fors liksom. Ja, det var härligt. Oh. Kommer det? Det verkar vara vår sida igen. Vi vill byta håll. Ja, så du kan flytta lite. Det är de vuxnas otur idag. Men nu kommer jag då här. Ja, men här, fixa till lite. Lyft på rumpan en gång. Så. Nej, den här snurrar inte. Den rör inte. Och kommer ju snurr när den går emot de här. De puttar den ju i snurr. Den här runda som är där. Oj. Jag gillar en snurr. Nu är det jättemånga båtar. Oj, oj. Nu är det en sån här skjut. Nu kommer vi få sitta fast.
mitt jag fick på mitt huvud. Tilda fick rakt i bakhuvudet. Jag blir lite extra. Oh, wow! Jag ser ingenting! Jag vill inte åka neråt. Det är så blött då. Kom igen. Jag ser ingenting igen. Åh, nu är det så mycket. Lite gupp och så. Sen kan vi åka Paris i julet. Ja, om vi vågar åka Paris i julet. Det är så läskigt, det är så högt. Kolla inte ut då! Det är så svårt för man... Det är skitroligt att åka på Oj, där var det någon som blev blöt som skrek. Nej, det var där. Jag känner på mig att jag kommer hamna under den där. Här är det inte kul om man fastnar under den där. Uh-oh, det är värsta trafikstockning här precis vid skvättet. Ja, men nu kommer den värsta. Men vi blir dödslöst flera gånger. Va? Ja. Ja, såklart kommer min rygg dit då. Jag orkar inte. Men nu kommer min rygg dit. Ja. Fastna, för här på den här väggen kommer det upp vatten. Ja, såklart Johanna. Nej, vi ändrar riktning. Hur tror du? Gud, vilken tur vi har haft. Nu åker de dit. De klarar sig också i den där båten. Och nu då? Alltså det här var ju en guldomgång. Så här torr tror jag aldrig jag har varit när jag åkte Colorado. Nu är vi klara. Va? Ja. Då blev jag mest blöd. Ja, du blev mest blöd. De har blivit besvikna att de inte blev blöta i Colorado, så vi kör flumride en gång till och den här gången får småttingarna sitta längst fram och ta smällen så att säga. Hur känns det, Theodor? Det känns bra. Kolla på mig. Hur känns det? Bra. Tror du det kommer bli blöt? Ja. Ja, det tror jag med. Vad ska du göra nu, Theodor? De gör sockervadd. Har du valt sockervadd? Ja. Vad ska du ha för något då? Jag vet inte. Jag ska få smaka med Theodor. Smaka lite sockervadd och se om du tycker det är gott. Vi har tagit en liten sockervaddspaus i allt åkande. Mm-hmm. Var det gott? Mm-hmm. Vi fick välja sockervadd, popcorn... eller glass, och du valde sockervadd. Ja. Men till dig och köpa något annat, hon tyckte inte det var jättegott med sockervadd. Nej. Nej. Det är bara socker, men jag tycker det är okej att äta när man är på så här tivor och sånt. Ja. Ja. En gång per år på sommaren är det så här med sockervadd. Supergott. Supergott.
supergott tydligen. Vad ska vi göra efter du har ätit din sockervadd? Just att köra Parishjulet. Parishjulet, jag är inte jättetaggad. Kommer du ihåg förra sommaren när vi var här och åkte det? Alltså det var så högt, jag hade typ panik. Men du tyckte tydligen att det var kul. Men förr satt man ju så här små korgar, men nu sitter man ju liksom i en inglasad. Men det gjorde man förut också. Ja, förra gången gjorde man det, men innan satt man i så här öppna korgar. Men den här är mycket, mycket högre än när man sitter i sådana öppna korgar. Jag kommer faktiskt ihåg att du också tyckte att det var lite läskigt. Så nu vill jag visa en grej. Theodor köpte en sak när vi åkte Flume Ride som han vill visa. Nu ska vi göra här. Vad köpte du för något? Åh, du köpte kortet på oss. Yes! Vem var snyggast då? Jag. 100% jag. Tilda ser man knappt. Nej, men jag vill inte att någon skulle se mig. Du vill inte att någon skulle se dig? Nej, jag visste att du skulle filma och då vill jag inte att folk ser mig. Jag tror du duckar för allt vatten. Nej, jag duckar. Du satt ju på sämsta platsen. Ja, för jag visste att du skulle filma och då duckade jag. För jag vill inte att man ser mig leda. Ja, är du nöjd med kortet då? Yes. Yes. Ska jag sätta upp i mitt rum? Vad sa du? Sätta upp i mitt rum. Det ska du sätta upp på ditt rum. Yes. Vi kommer vara typ, vet du, 500 meter över Gotia Tower. Ja, här ser ni hur högt det är. Där är liksom själva Parishjulet och där är Gotia Towers, alltså tornen där bakom. Och då ser man ju hur högt det är. Så det är lite läskigt faktiskt. Men han där framme är taggad. Är du taggad på att åka så där högt upp, Tilda? Ja. Jag är också taggad. Jag är inte lika taggad. Du? Det duger. Det duger. Ja. Vad är det du ska fråga hon i personalen? Om den här kan välta. Om den kan välta eller om den kan lossna? Om den kan lossna. Jag tror inte att den kan det. Jag ska somna för jag är jättetrött. Du ska somna där uppe. Hon sa att vi får vänta 4 minuter för att den hade precis börjat åka. Mm. Ja. Men det är lugnt. Hur har köerna varit idag då? Inte så många. Nej. Det är jättekort då. Ja. Alltså i tidigare år har vi kunnat stå i kö flera timmar ibland faktiskt. Men alltså det har varit max. Vad har vi kunnat stått max? 5 minuter, inte ens nej, det. Nej, inte ens det. 3 minuter kanske. Ja. Så det har varit toppen med köerna idag. Vad har varit bäst hittills då? Vi får se, vi har inte gjort något. Nej, men hittills. Hittills så är det nog Lisebergsbanan. Och du säger också Lisebergsbanan. Den åkte ju faktiskt inte jag, för jag är ju lite chicken. Men jag tycker den var bäst hittills. Jag tycker Flume Riden. Okej. Vart är vi nu? Vi är vid Parishjulet och sitter vi i korgar. Ni ser ju här hur långt upp vi är. Snart är vi på... nu är vi på toppen. Ja. Jag är jätterädd. Jag vet inte varför jag gick med på det här. För 2 år sedan när vi åkte den här, då fick jag typ panik. För det är ju det här också, nu har vi stannat. För att nu ska den släppa på någon där nere. Och så gungar den lite lätt här uppe också. Och för 2 år sedan när vi åkte den här, då började alla barnen, kan den lossna, kan den lossna? Och min man satt och pillade på massa knappar här och grejer. Så jag fick typ panik och bara, alla sitter still, ingen rör sig. Och den kan inte lossna. Den kan faktiskt det. Nej då, den lossnar inte. Jag såg på nyheterna för inte så länge sedan, då var i ett annat land. I en skidlift så dog de. Ja, där de inte sköter grejerna. I Sverige har vi sådana säkerhetsföreskrifter. Så Liseberg, jag hoppas att ni har kollat era Parishjulsvagnar. Jag sitter i vagn 16. Så att om någon vill åka den här och överleva, så vet ni om jag har överlevt, så välj vagn 16. Sjuk utsikt i alla fall. Ja. Tycker du då? Känns det läskigt? Lite. Lite läskigt. Ja. Här ser man ju Gotia Towers jättebra. Jag tycker att det är skitläskigt. Vi har ju bott på Gotia några gånger när vi har varit här på Liseberg. Ordentligt. Oj, är det någon som börjar bli nervös? Ja. Då är du som vill åka den här.
Nej. Var det inte? Det var Tilda. Nej, det var inte jag. Det är du som är skyldig här. Nej, det var han. Inte skrika. Det var han. Ja, det var i alla fall inte jag. Det var inte jag. Jag tyckte att det var båda ni som sa att vi skulle gå till Paris i julet. Ja. Yeah. Yeah. I'm a little sus. Nej, mamma. Gör inte så. Du får inte det. Man får faktiskt röra sig. Men det är som sagt värsta utsikten. Det regnar ju lite så man... Det är lite regn på rutorna, men... Jag undrar hur lång tid det ska ta att kliva på. Ja, det tar en liten stund för de som ska kliva av och kliva på. Mm. Så man får ju sitta här uppe och plågas en liten stund. I'm a little sus. Kan ni stänga av den här? Yeah. Ja, jag är lite satt. Är du nervös? Ja. Okej, vi stänger av. Vi återkommer när vi har kommit ner om vi har överlevt. Bye bye. Jag skojar. Tja. Är du helt slut nu? Ja. Efter en dag på Liseberg? Ja. Ja, du ville verkligen hem i slutet. Yes. Du började nästan gråta när vi körde sista... Ja. Sista vändan i Colorado och du blev blöt. Ja, du var så trött. Vi alla är väldigt trötta, Tilda. Är du trött? Ja. Trötta och blöta var vi när vi gick till bilen, eller hur? Ja. Nu har vi lite middagspaus. För hur många timmar i bilen har vi hem? Fem timmar i bilen hem. Vi har åkt en liten bit. Så lite middag och sen så brummar alltså, vi hemåt. Alltså kommer du smoka i regnjävan där? Alltså, Theodor, du har ju växt så att du är över 1,30. Vilket betyder att du får ändå åka det mesta på Liseberg. Så du hade ju tur, du kunde åka allt. Tilda är inom spannet 110-130, så du får åka det mesta med en vuxen. Så du får ju också åka ganska mycket ändå, tycker jag. Och de har ju kaninlandet för alla de mindre barnen. Men det hade inte ni riktigt något intresse av att gå på. Jaha, Tilda hade det, men inte Theodor i alla fall. Men jag tycker det är bra med den här mellanåldern, för ni passar ju att åka både barnkarusellerna och vuxenkarusellerna. Alltså det, man har ett väldigt stort utbud när man är i eran ålder, måste jag ju säga. Det är som att ni kan göra allt nästan. De stora barnen kan ju ändå bara åka storbarnskarusellerna. Förutom helg. Ja, inte de där värsta, men nästan allt kan ni åka. Så det har varit en toppen dag på Liseberg. Barnen är nöjda. Hur många tummar upp fick du då? 345 000 av Tilda. 500 oändligt. Så bra betyg till Liseberg. Och tack så jättemycket för att vi fick komma. För den här videon var ju då ett samarbete med Liseberg. Och jag hoppas att vi hinner tillbaka en vända till med de stora barnen. Kanske under sommaren, jag vet inte. Vi får väl se. Det har ju varit länge sedan vi var där, för förra året hade de ju stängt på grund av corona, men nu är det ju äntligen öppet igen. Så in och boka, för man måste numera boka sin plats för att kunna gå på Liseberg. Så in och boka och besök Liseberg om ni ska till Göteborg. Nu har vi lite färdkost här. Chips, vad har ni? Baconchips. Pringles. Så nu har vi då ungefär, jag tror att det är ungefär 4 timmar kvar i bilen att åka. Och vi valde att åka fram och tillbaka på en dag, ganska långt. Men imorgon ska jag åka till Älvestorp åt andra hållet. Så att det var skönt att komma hem ikväll. Men tack för att ni tittade på den här videon. Hoppas att ni tyckte att det var roligt. Vi har haft en superdag som sagt. Och tack igen till Liseberg för att vi fick komma. Och tack till er för att ni tittade på den här videon. Tumma gärna upp den om ni tyckte att den var rolig. Hejdå! Hejdå!